dags. Vi har gått ner lite nu i collect questar. Ska vi ner till whatever. Sju av tolv. Sex av tolv. Det är lite så att det inte är som på nu, att quest items ska droppa för alla på samma. Jag droppar här. Det är work som är pullad. Silence är gärna fittan så står får lite fireballs på i tornet. Står han här, vi har inte honom. Så han skjuter på pajsan. Ja, men jag är rätt lugn.